Shoot. Shoot and go. Merde. Yeah. Hey. Mårten. Är min? Ja. Satan. Du har tagit det. Vänta, du är ny här. Vad heter du? Alright, hörni, jag är hemma hos min kompis Roger. Han är faktiskt vaktmästare i en skola här på Åland. Han är på ett jobb. Skola? Det... Koncentrationsläger, ska jag säga. Det är väldigt tidigt på morgonen. 05.30. Vill du på hur det är så helvete skaltare? För att jag hatar så ont i halsen. Roger, hur länge har du jobbat på skolan? 30. 30 kilo? Har du gått upp 30 kilo? Varje morgon... Så man måste ju träna balansen, men går och vippar om kull hela tiden. Ja. Så varje morgon så går jag upp på den här solljusplattan. Ja, solljusplattan. Och ja, jag kör några varv. Ja. Ja, det får du ordna. Du måste gå ner, ska jag hjälpa dig? Ja, när man bor ensam, vad fan? Nej, så här. Ja, men nej. Nej, okej. Okay. Helvete. Nej, lugn nu. Ah, men han vågar. Men det är partyprocessen. Vad säger jag? Okay. Partyprocessen. Slog du huvudet? Jag började prata engelska. Vad händer? Hör du? Vad? Gångarna. Jag fixar dem sen. Morgonrutinen. 05.30. 05.30. Oj. 05.31. Jag ligger efter det schemat. Och satan, rör på påkarna nu. Men sa, nu gick ström. Jäklar, du har ju extra ström här inne. Men man har ju järnkontoret bredvid sängen. Händer det här ofta eller? Jo, men det är bara att klappa lite. Jaha. Man måste ha rätt decibel på ögonen. Nej, fingrarna. Nej, men du skickar ju med fan inte. Nu måste man sätta då på kranen, alltså. Ja, ungefär 30 grader uppåt och sen 45 grader åt sidan. Åt vänster då. Så sätter man, drar man upp ungefär, ja, från vristen så drar man upp. Roger, när vi kommer överens om att göra den här dokumentären, det där behöver du inte gå igenom. Det blir alldeles fan vad jag säkert är, alltså. På riktigt. Du kan, tvätt händerna bara så går vi, för fan. Kom. Det är sådär gör man inte med tålar. Åh, oh, jävlar! Vad ska du? Vad är det här? Ja, det är min fru, tant Magda. Jaha. Okej, this documentary video is gonna take in English. Okej. Okej, you yes? Jag kan, okay. Yes I can, yes, English. Yes. So, here we have... Not today. So this is the school, you know. Jaha. Jo, jäklar. Yeah, for... Har ni elever på den här? Do you have pupils on this school? What do you say? Do you have elever on this school? Oliver. Yes, it's free. So, when we come in this door. Yes. Very blue, very glass. Can we go? Oh, you... No. You can't go out. You trap the... elevs. In this building to learn or to die. Okay. Nej, men för helvete Roger, det går inte med det som. Okay. You turn up the heat so they can't focus in this. Stå still. Okay. Okay. No panic. Struma bro, för helvete Roger. It seems like we have a stroke. Struma bro. There is some light red lamp. In this building that is not screwing enough. It's maybe this one because it's in the roof. This door. Det där är elskåp här. That's the electricity scope. This is the electricity scope. Do you have the key? Nyckel, you know? Yes. Yes. I have the keys. Hey. This is okay. So apparently we have a little problem. Vad nu? Vad? It is not my jacket. Nej, för satan. I don't have the keys. Ja, vi går in till skolan för så. Okej. Okay. Look
okej. Okay. Vad jävlar du smyger. Fan, det är ju läskigt. Faktiskt. Metallkukus. We are here now with the... in the classroom. Okay. There really seems to be a problem here. In the fucking room. So this is the classroom. Do you have the key? Helvete. Roger. Skulle du vara fel där? Okej. Fucking door. Okej, okay, I'm gonna close my off. Close my off. Okej. Okay. På sedan. Because I'm very hot. You have some pupils in here. We need to take them out, I think. Pupils? Elever. We need to put them out. Oh, so they are so sucking the electricity out. Okej. Okay, pupils, get the fuck out of here. Bra. Jo, nu. Ja, tyvärr, vi måste... Jag har en dokumentär, så jag måste bli klar, hörde, sorry. Ja, okej. Okay. And that's how we fucking do. Nej, nu! Okej, Roger, tack för att vi fick vara med och filma den dokumentären. It's very welcome. Ja. Yes, for me, very nice for dig. So now we're gonna see you tomorrow or next Monday. Ja, tack så mycket. Yes. Ja, du får pengar och allting efter. Okay, listen up and move Wimsland and girls blames. What? Vem var ni? Vad fan säger du? Strömmen gick. Strömmen gick.